Varför ska du göra en budget? Nu ska vi prata om budget. En budget är inte en engångshändelse som du gör när du startar. För att fylla sitt syfte bör du följa upp budgeten med utfall, dra slutsatser och eventuellt justera din affärsmodell och budget. Att följa upp hur det går för ditt företag är något som du ska göra löpande. Därför är det bra att redan från start sätta både rutiner och struktur hur du ska jobba med företagets ekonomi. Ta för vana att stämma av månadsvis. En budget är en prognos för framtida och planerade ekonomiska händelser. Kalkyler handlar grovt sett om olika beräkningar medan en budget egentligen är den fastlagda ekonomiska planen. I praktiken är skillnaden inte så stor, framförallt vid start, där man kan likna en budgetsimulering vid en slags kalkylering. Du kommer sannolikt att upprätta olika budgetar efterhand som ditt företag utvecklas. Genom att följa upp din budget noga kan du snabbt upptäcka avvikelser och agera innan det är för sent. I tidigare avsnitt har vi pratat om vilka fasta kostnader du kommer att ha, vad du behöver ha för bruttomarginal för att täcka dina fasta kostnader och ge en rimlig vinst och försäljningsmål. För att göra en rimlighetsbedömning så är ett tips att bryta ner det årliga försäljningsmålet i månader, veckor, dagar som du har öppet och eventuellt i debiterbara timmar. Tänk på att försäljningen kan skilja sig under månaderna. Du kanske inte får in några intäkter vissa månader, till exempel under semestertider. Nu är det dags att skriva in siffrorna i en budget. Resultatbudgeten är ett bedömningsunderlag som hjälper dig att se om företagssatsningen är tillräckligt lönsam. Överst har vi företagets intäkter. Därefter specificeras rörliga och övriga kostnader upp. Tillgångar som har köpts in och har en ekonomisk livslängd mer än 1 år ska skrivas av, vanligen på 5 år. Avskrivning innebär att bolaget fördelar kostnaden för en tillgång över samma tid som tillgången bidrar till intäkter eller anses vara användbar i bolagets verksamhet. Man pratar om tillgångens ekonomiska livslängd. När det gäller posten personalkostnader så glöm inte arbetsgivaravgifter och försäkringar. Dina vänner vill också få lön för nedlagda timmar. Marknadsföring är en viktig post. Om du inte själv har jobbat med marknadsföring är det bättre att göra det ordentligt från början och ta hjälp av en byrå för hemsidor, webbutiker och reklam. Kostnaderna blir ännu högre om du senare behöver göra om för att man inte tänkt igenom sina marknadssatsningar och marknadsaktiviteter från början. Viktigt att tänka på är att resultat före avskrivningar och räntor, så kallat EBITDA, är det resultat som ska täcka amorteringar, räntor, investeringar och skatter. Att ha extern hjälp med sin bokföring kan vara en bra idé. Du behöver självklart ha koll på din budget och jämföra med verkligt utfall, men ibland kan det vara värt att betala för att få hjälp med bokföringen och därmed kunna koncentrera sig på sin kärnverksamhet. På Almis hemsida kan du göra din egna resultatbudget. I starten kommer du att ha ett stort kapitalbehov och det kan ta tid innan du börjar tjäna pengar. Bilden visar hur en startfas kan se ut för ett företag. Innan du startar behöver du alltså veta hur stort rörelsekapital du behöver tills verksamheten har kommit igång så du ser att företaget klarar av att betala sina räkningar. Ett annat ord för detta är likviditet. Likviditet visar företagets betalningsförmåga och det är även ett mått på en organisations kortsiktiga betalningsförmåga. Det är bra att göra en startbudget så att du får en bild över kapitalbehovet och hur starten ska finansieras. Denna bild kan justeras när en likviditetsbudget arbetats fram. Det vi visar i nästa bild. Uppställningen som bilden visar kallas startbudget. Den är inte identisk med en ingående balans. Vissa anskaffningar som initiala kostnader för marknadsföring och iordningställande av lokaler kommer troligtvis i praktiken att bokföras som kostnader i resultaträkningen.
En viktig bedömning som måste göras är vad det maximala behovet blir av pengar för utbetalning till leverantörer, personal och skatter innan betalning från kunderna kommer in i tillräcklig utsträckning. Nu är det dags för dig att skriva ner vad du kommer att behöva pengar till i starten och på samma sätt hur du löser finansieringen. Likviditetsbudgeten visar om dina pengar, det vill säga likvida medel, kommer att räcka för att täcka månadens utgifter. Även om du har gjort en resultatbudget och förväntas gå med vinst så kan det under årets gång komma tillfällen då utgifterna är större än vad du har möjlighet att betala. Ett sådant tillfälle kan vara om du har produktionskostnader men inte får betalt förrän produkten är levererad flera månader senare. Brist på pengar kan i värsta fall stjälpa hela företaget. Därför bör du göra en likviditetsbudget parallellt med resultatbudgeten. Då kan du bättre planera företagets kommande ut- och inbetalningar. Som du ser på bilden så är företaget likvid i januari, februari och mars, men inte i april och maj. På Almis hemsida hittar du en mall så att du kan göra din egen likviditetsbudget.